God morgon. Idag är det en ganska stor dag. För 2 dagar sedan så köpte jag och Tristan en ny bil. Så det här är de sista metrarna vi ska rulla med vår gamla A45. Så förhoppningsvis om en timme ungefär så kommer vi ha en alldeles splitterny C63S. Och det kommer bli superkul, supernice. Vad har Tristan att säga? Hur verkar bilen, den nya? Nice. Vad var det som var nice med den? Man kan titta på film i bilen. Okej. Okay. Var det något annat som var kul? Att den var bakljusstyrd. Bilen går så här. Så nu är vi utanför bilhandlaren och ska svänga in och lämna min bil för test. Så förhoppningsvis så syns vi om ungefär en timme i en ny bil. Ciao! Bye! Bye! Nu tänkte vi ta en sista titt på bilen och visa. Ni har nog inte sett den fina bilen. Eller min gamla fina bil. Känns nästan lite sorgligt att bli av med den. Bye bye resebilen. Nu har vi kommit till bilhandlaren och nu får vi vänta ungefär en timme på att de ska testa min bil innan vi kan få C63an. Så Tristan bunkrar upp med lite vad? Varmchoklad. Och jag ska äta frukost, jag är döhungrig. Det här blir som en riktig familjeutflykt, Tristan och Medhavn Masse. Hej hej, och nu har pappa skrivit på och chefen, så då, och nu sa han att vi hade fått bilen, så sista tittningen, visningen rättare sagt, i den bilen. Så, något som du vill säga? Ja, det blev alltså sista färden i A45an, så nu ska vi gå ut och hämta våra nya bil, alldeles strax. Nu kommer nya bilen! Däckinpackning, får vi se hur det går om man får in den i lilla sedanen. Tristan, nöjd och belåten. Fällbara säten i alla fall, det var ju tur. Och nya vinterdäck fick vi med också. Jättehjul. Äntligen, nu sitter vi i bilen och ska snart åka hem. Men det är en sak vi måste göra innan vi åker. På den andra bilen så köpte vi en väldigt speciell nyckelring. I USA. Så där måste på innan vi åker. Ja, då tar jag över filmen. Ja. Ser du den bak? Jag vet. Nyckel med AMG-emblem också. Så häftigt. Så. Tada! Och sen får vi göra en sak till. Man måste ju ha bilen öppen. Nu behöver vi inte ens ha nyckel. Nu är det bara knapp. Men när man har en sån här bil, då måste man ha dörren öppen när man startar. För det låter rum. Nu ska vi åka och tanka och sen åker vi till Halmstad. Hej, då står pappa gasa lite med den nya bilen. Lite. Kommer vi till vårt racerställe? Snart ska vi svänga in här och så ska vi testa om det är något ös i bilen. Vänta, jag har inte stängt den. Så. Ja,
Ja, kom igen, kör då! Så då har vi visat lite vad bilen går för, så nu tänkte vi åka hem och äta lite och sen blir det nog kanske att vi ger oss ut en liten sväng igen. Vi ska åka träna och handla och köra Pokémonjakt. Och köra Pokémonjakt. Så, see you! Hejdå! Ciao! Nu har vi haft bilen i ungefär, vad blir det? Tre, fyra timmar. Och nu ska vi åka och träna och Tristan är här i Slottsmöllan och håller på att ta ett pokestopp. Nej, ett gym. Gym håller han på att ta. Ja, och sen ska jag träna och sen ska vi åka handla. Sen tänkte vi att vi skulle visa lite hur bilen ser ut och vad det är för specifikationer. Så... Vad säger Tristan än så länge? Jag håller på att skriva åt gymmet. Ja. Och bilen då, får den godkänt? Oh. Är det för lite hästar? Nej. Den låter lite för lite, va? Men på det hela taget är vi hyfsat nöjda. Ciao! Nu är vi färdigtränade och ja, nu ska vi åka och proviantera innan vår resa till Grekland. Men jag tänkte vi kan visa bilen först och vad det är för grejer på den. Vi har ju sagt innan, men det är ju en C63S. Så det är den lite snabbare C63-modellen. Och ja, vad är det som är speciellt med den här? Det är svarta 19-tums hjul. 19-tum måste man ha för det är lite större bromsar på den här än den vanliga C63. Så det är bara 19-tums fälgar som funkar. Och sen är det night package. Och det betyder svart avgasningssystem och diffuser. Och så är det svarta lister. Mörktonade rutor. Sen har vi panoramatak. Svarta backspeglar. Och så är den svart i frontläppen. Eller vad heter det? Splitten. Tror jag. Och vad är det mer? Färgen. Den är polarvit eller glacier white eller något sånt. Den är solidvit i alla fall, kritvit. Så ingen metallic. Vad har vi inuti? Vi har Burmester högtalare som är tillvalt, tror jag. Jag sitter också i bilen. Och Tristan sitter också i bilen och han checkar Max hamburgare. Sen har vi Command Online systemet och så tror vi har adaptiva lysen som har automatisk avbländning och påbländning heter det nog. Och sen har vi DVD-spelare, var det Tristan pekade på där. Vi ska testa sen om det går att köra DVD-filmer, men vi tror det. Sen minns jag inte om det är något annat speciellt. Det är inga spottsäten i alla fall, utan de vanliga sätena, men däremot så har vi röda säkerhetsbälten, ganska schysst. Ingen läderklädsel tyvärr, och panelen är bara sån här svart plast, så AMG i alla fall. Ja, det är nog inte mycket mer än så. En dödläcker redan, svart och vit. Vi har planer också på att om det funkar och vi hittar någon som är duktig för inte allt för mycket pengar ska vi försöka slå in den i Solarbeam Yellow. Så då tror vi att vi är nog en av de få som har en C63S sedan i Solarbeam Yellow. Så ja, det var bilen i kort.
Jag tror att vi ska visa hur, eller ni ska få höra hur det låter när man startar den.